När det kommer till sparande är kostnaden för känslomässiga beslut enorm. Studier visar på att investerare tappar mer än hälften av avkastningen varje år. Det är mitt uppdrag att ändra på. Jag heter Erik Lundqvist och har arbetat på Coeli sedan 2004. Jag är chef för kapitalförvaltningen och även ansvarig förvaltare för Coelis allokerande diskretionära portfölj. Jag vet att det är många icke-professionella investerare som anser sig varken ha tid eller kunskap att göra en grundläggande analys. Istället tenderar många att chansa lite grann istället, investera i det som redan har gått bra och hoppas på att det håller i sig. Den här strategin, att hoppa från tuva till tuva, att sälja det som har gått dåligt kortsiktigt och istället investera i det som redan har gått bra, är en väldigt kostsam strategi. Vår förvaltningsfilosofi på Coeli är väldigt enkel. Den bygger på aktivitet och tydliga ställningstaganden. Vi förvaltar våra diskretionära portföljer utifrån egna övertygelser och investerar bara det vi verkligen tror på, utan dödvikter och utan beroende av index. Vi investerar alltså bara i de bolagen som vi tror har absolut bäst förutsättningar att prestera framöver. Vi är även försiktiga med era pengar. Vi investerar bara i det som vi verkligen tror på. Det gör att vi investerar i koncentrerade portföljer. Exempelvis har vår globalfond endast 30 innehav, medan konkurrenterna kan ha flera hundra. Med tjänsten aktiv allokering väljer du endast risknivå och avkastningsmål, så sköter vi resten. De här tjänsterna är unika på många sätt och ger dig mer värden som kund då den är aktiv i tre nivåer. På den första nivån är vi aktiva mellan aktier och räntor. Skapar extra skydd när vi anser att risken är stor för ett börsfall och extra gas när vi ser goda förutsättningar för en börsuppgång. Förvaltarna som den här tjänsten investerar i är också aktiva och tar tydliga ställningstaganden. De väljer vilka länder och vilka branscher vi ska investera i och även på sista nivån vilka bolag vi ska investera i. Den här tjänsten är även unik i det avseende att utöver att investera direkt i svenska aktier investerar vi även i utländska aktier valda av våra topprankade globalteam. På det här sättet ökar vi sannolikheten att du som investerare ska få mer och inte mindre än marknadens avkastning över tiden. Därför är aktiv allokering den naturliga basen i din portfölj.